igen. Och han river nästan målfållan, men vi stoppar nog där. Och den hoppade... Sen är ju det här då första deltävlingen i ett antal deltävlingar som går runt om i landet. Men vi börjar i Luleå. Och sen kommer ju vinnarna från varje deltävling gå vidare till en final. I Los Angeles. Vi tror att det kan bli det. Kan också bli Hudiksvall, men vi har inte bestämt. Okej. Första slaget. Precis i mitten av banan. Där kommer fyran. Och... han tippar över. Där har vi ju små hinder och sånt där. Men vi kommer faktiskt till en jättefin position inför slag nummer 6. Vad tyckte du var absolut svårast? Nej, men det var just då... Alltså, man måste få en bra placering till bollen efter att man har skjutit slaget. Han krossar nästan allting och precis under 3 minuter. 2:59:43 för Tony från Luleå. Kör Matilda. Hon är 17 år, det är ju lysande. Hon är 17 år, hon har ju talang för det här, det syns ju. Åh, vilket underbart slag! Där var hon också inne lite i brädan, nästan. Men alltså, det är en fin precision från Matildas sida. Men jag har hört här från pappa Jon, han berättade att du var bara 2 månader gammal när du satt i hans knä första gången i den här traktorn. Ja, men det stämmer nog. Och där är vi i mål, va? Varsågod! Och där är Jimmy från Östlings Trafik igång. Bra rull, trots att bollen har börjat se lite trött ut. Början av en rekordkörning. Ja, det är ju helt makalöst. Ska han slå tid och antal slag? Det är frågan. Vi är uppe i 3 slag. Han positionerar sig fantastiskt bra. Han tar sig nästan i mål på 3 slag. Kan detta bli någon form av rekord? Och där gick han i mål på 1:33:55. Det är viktigt med hundradelarna, eller hur, Roger? Det är väldigt, väldigt noga med hundradelarna. Det var roligt, men det har gått fel håll, Roger Tilt. Jaha, det var därför det var strul på slutet. Ja. Just det här du säger, att är rototilten fel vänd för dig, då är det jättejobbigt för ryggmärgen att ratta det. Det är det. Ett riktigt bra fösskott var det. Vad har du för taktik då, Börje? Öppna och lösa, sa du. Det är så? Ja, lite så där. Ja. Det där var snyggt. Det var ett av de snyggare skotten idag. Verkligen. Och om nu Börje sätter det här på 4 skott och på den här tiden, ja, då har vi en vinnare idag, eller hur, Henrik? Det ser ut så. Ja! Wow! Det är den bästa tiden och det är dessutom bara på 4 skott. Så att vi har en ledare i Börje. Maskin är väl bekant, men klubban där har man ju inte använt så mycket. Har du inte? Jag trodde alla som hade en sån här maskin hade en sån klubba. Nej, inte jag i alla fall. Du har hört att rekordtiden hittills är 1:33. Ja, men jag ska bara slå en gång. Hole in one. Yes. För vi är bara uppe i 2 slag än så länge. Och det där gick ju riktigt bra. Vi är nu på 3 slag. Där han då träffar. Men det där kommer tyvärr inte att orka hela vägen. Det är ju enligt domaren tillåtet att hjälpa bollen lite på traven så där. Även fast det... Väldigt otympligt. Ja, vi klarar oss under 2 minuter. Ja, tyckte det var bra spelat. Lugn och trygg och verkar väldigt stabil i sin körning, tycker jag då. Det är lite otur med vinden som tog tag i bollen, tycker jag då. Ja, där är Johannes igång. Ett av de mest kraftfulla slagen här idag. Förlåt och till, jävel. Tiden är 1:47 just nu. Ibland är man ju tvungen att hjälpa dem lite på traven, eller hur? 1 och varsågod, Viktor! Bra fart på första slaget. Ska den toucha farthindret nummer 1? Ja, men den rullar över och tar sig nästan hela vägen ner till VIP-brädan. Han tar lite extra tid på att positionera sig, vilket är smart. För han tar sig därmed över hela VIP-brädan, får bra rulle på den. Och i och med att VIP-brädan inte gick ner till marken så tror jag han till och med vann lite fart där. Och det finns goda chanser för våran kära Viktor att ta hem det här. För sätter han det här på 4 slag under 1:27, det är alltså 20 sekunder bort.
så kan han bli den nya ledaren i dagens tävling. Vi är uppe i 1:13 och vi har en ny ledare. Det är fantastiskt, alla bara blir bättre och bättre, vad säger man? Helt otroligt, det hade vi aldrig kunnat tro. Fantastiskt tid, vad var det? Det står 1:15:71 och 4 slag. Men du, det här var ju helt fantastiskt. Jo, men det gick bra. Helt galet, och det var, på något sätt så var det som att Viktor gjorde allting rätt. Hade tur, tror jag. Nej, jag tror inte det var tur. Jag tror det var att rototilten, var den rätt eller fel? Helt fel. Och ändå stod han Börje! Grattis till seger! Tack så mycket.